Ändringens vind. Ja visst. Ja, i år hade vi hammocken på framsidan istället för baksidan. Va? Mm, vad är det här? En köttbulle? Ja, jag hittar inga mandlar. Men hörni, vad tror ni? Tror ni tomten kommer i år? Mm, ja, vi får väl fråga honom. Han sitter ju här. Gustav, Lina ska börja gymnasiet och Max slutade tro på tomten i 4-årsåldern. Ja, älskling, jag ska tala om att det finns många saker här i världen som vi människor inte kan förstå. UFO:n, själavandring, tomtar och troll. Videon! Nej! Ska vi gå ut och sätta oss vid granen? Ja, det börjar väl bli dags, pappa. Klä på dig varmt, Gustav. Det är kallt nu ikväll. Alltså, jag förstår ingenting. Vad pratar ni om?